Uppgift 21%. Besökare på en hemsida ökar procentuellt lika mycket varje år, 2 år i rad. Bestäm den årliga ökningen i procent, då den totala ökningen är 37%. Här förordar jag förändringsfaktor. Om vi kallat x är ökningen. Under ett år. Alltså i förändringsfaktor. Då har vi alltså att ökningen ett år gånger ökningen nästa år. Det ska bli 1,37 eftersom det ökar 37%. Så vi har x upphöjt till 2 är lika med 1,37. X är lika med plus minus roten ur 1,37. Eller upphöjt till en halv. Det här minuset, det kommer inte vara aktuellt för det har inte minskat. Och då tar vi fram våra miniräknare igen. 1,37 och så roten ur det. Ungefär 1,17. Och vad ska vi svara då? Och då svarar vi att det har ökat med plus 17% per år.